För att minska den europeiska industrins beroende av omvärlden så har EU-kommissionen gjort en kartläggning av industrins strategiska beroenden och sedan tagit fram ett antal åtgärder för hur det här kan rättas till. Det handlar bland annat om att göra riktade statliga satsningar in i utvalda industriella ekosystem och värdekedjor. Det här är något som vi är väldigt kritiska till. Vi ser att det riskerar att snedvrida konkurrensen på den inre marknaden, vilket särskilt missgynnar innovativa små och medelstora företag. Och på så sätt är det någonting som blir väldigt innovationshämmande och riskerar att även underminera konkurrenskraften på sikt.